förra gången i familjerätt del 2 så pratade vi om det här med skilsmässa. Vad händer när man går ifrån varandra? Och vi pratade om det här med underhållsbidrag. Att förut var det så att man per automatik förlorar underhållsbidraget om man skiljer sig från någon. Alltså maken då, makan eller makan. Maken. Men nu är det så att nu prövas det. Så man kan i praktiken gifta om så ändå har kvar sitt underhållsbidrag från den tidigare partnern. Och det där var vi ju lite tveksamma om senast vi träffades då i torsdags. Ja. Och andra ändrade förhållanden som kan framhållas som maken ska kunna få ett underhållsbidrag sänks genom jämkning. En jämkning, det är när man kommer överens då och kan sänka ett visst belopp eller öka beloppet. Och det här påverkas av den underhållsskyldiges förvärvsförmåga. Man kan ju bli så att den som ska betala underhållsbidrag inte längre kan betala det, utan man måste sänka då beloppet för att man har fått en lägre inkomst eller sådana saker. Så det är ju flexibelt på det sättet. Underhållsbidrag räknas ut utifrån index. Alltså konsumentpriser eller liknande. Oftast är det prisbasbeloppet som det följs av enligt socialförsäkringsbalken. Vi har ju sådana här basbelopp i samhället nu. Jag tror nuvarande prisbasbelopp är på 44 000 eller något sånt. Prisbasbelopp är alla priser som räknas ut. Snittvärdet på alla priser i samhället, och det är ett prisbasbelopp. Och förändringen av det påverkar även förändringen av det här underhållsbidraget. Prisbasbelopp är viktigt för det påverkar förändringen på vad man får tjäna maximalt för att inte betala skatt och sådär, alltså grundavdraget. Och det påverkar även andra konsumentpriser i samhället och sådana saker. Preskription har vi pratat om. Alltså fordran på underhållsbidrag som en maka har rätt till preskriberas. Det kan inte längre skrivas ut 3 år efter att den skulle ha betalats. Så ifall man inte argumenterar för att man ska ha underhållsbidrag senast 3 år efter att det ska betalas, så blir preskription på det. Alltså det är inte längre giltigt. Ett brott kan ju också preskriberas, som ni vet. Det har vi gått igenom. Beskattning. En make som är skyldig att betala underhållsbidrag till den andra maken får göra avdrag vid taxeringen för hela bidrag som har betalats. Alltså man får skatteminskningar då om man har underhållsbidrag. Ungefär som när man betalar räntor så kan man få skatteminskningar på det. Och då är det så att det är inte hela beloppet. Många brukar tänka, ja men då får jag minska det hela beloppet. Nej. Det är 30% av ett belopp, alltså som skatten är. Så man får ju avdrag för det. Då får man 30% av det beloppet minskad skattesummor då. Så det är så det går till. Makarnas tillgångar och skulder. Man har ju 2 olika tillgångar som vi har pratat om. Giftorättsgods och enskild egendom. Vad är det då, tror ni? Giftorättsgods och enskild egendom. Någon som har något? Giftorättsgods, det är allt man har tillsammans i ett äktenskap. Och enskild egendom, det kan man ha själv. Alltså det kan vara, det är sån egendom som man genom ett äktenskapsförord, alltså att man skriver under ett papper. Du behöver man inte göra det, många gör det. Jag har inte gjort det, jag och min fru, utan när vi gifter oss, då delar, vi har lika, vi är fullständigt 50-50. Men vissa går in i äktenskap genom att skriva ett äktenskapsförord. Alltså bestämmelsen innan vem som äger vad. Och i ett sånt då pratar man om då enskild egendom, alltså vad den ena parten äger men inte den andra. Den är alltså enskild. Och giftorättsgods är vad man äger tillsammans. Enskild egendom kan man få genom till exempel gåvor också av andra. Som kan klassificeras som enskild egendom. Eller man vinner priser, bokaler och sådana saker. Eller till exempel få en avgångspresent från jobb eller pensionspresent eller trogetjänst. Alltså det finns många saker som är berättigade att vara enskild egendom och bli så. Och det är viktigt vid en skilsmässa att veta vad tillhör dig och vad tillhör den andra. När det gäller det här. Slipper bli konflikt. För annars så delas det 50-50 lika. Och enskild egendom, du kan ha enskild egendom som du sen kan göra om till giftorättsgods. Och du kan göra om giftorättsgods till enskild egendom. När som helst i ett äktenskap, om man så önskar. Om de 2 parterna är överens om det. Båda parterna måste vara överens om att man gör någonting till enskild egendom. Alternativt, man gör någonting från enskild egendom till giftorättsgods. Den friheten har man.
Så ett äktenskapsförord. Det måste vara skriftligt och registreras för Skatteverket. Några vittnen behövs inte i det här. Och det måste upprättas före vigseln. Om äktenskapsförord ges inte Skatteverket för registrering med en månad från vigseln, gäller det från vigseln då. I andra fall gäller det ett äktenskap inte förrän det har kommit in till Skatteverket. Och då står det så här, precis som jag pratade om alldeles nyss. Egendom som är enskild på grund av ett äktenskapsförord kan ändras till giftorättsgods genom ett nytt äktenskapsförord. Genom villkor vid gåva. Den som ger en gåva kan som ett villkor för gåvan bestämma att det bortgivna egendom ska vara mottagarens enskilda egendom. Det är vanligt, va? Några föräldrar säger att vi litar inte riktigt på det här äktenskapet, så att vi ger en gåva till dig. Nu säger inte jag att det här är till mig, men alltså i allmänhet. Men inte till din man eller fru då. Eller två män eller två fruar. Och det brukar hända vara så då, för att det inte ska bli tvist av det. Det kan vara sånt som har väldigt betydelse då, när det gäller gåvor. Genom villkor i testamentet, när det gäller gåvorna här. Genom villkor i förmånstagarförordnande vid livförsäkring, olycksfall, sjukförsäkring, individuellt pensionssparande. Alla försäkringar då tillfaller de automatiskt förmånstagaren, vilket är maken eller makan. Men det kan man också ändra om. Genom utbyte så kan den nya egendomen bli enskild. Och även också avkastning av enskild egendom, bankränta, då gäller motsatsen då i det här. Makarnas skulder. Nu kommer vi till en viktig del här. Var och en av makarna ansvarar själv för sina skulder i ett äktenskap. Man måste hjälpa varandra i ett äktenskap, men man ansvarar för sina skulder själv. Men det här spelar ju inte så stor roll då, för har man skuldsatt sig själv och man sätter egendomen i pant, eller på andra sätt måste få det gemensamma betala för skulderna, så liksom tvingas man ju betala ändå som make eller maka då. Men i regel så svarar man själv, va? Och det spelar ingen roll om makens fordringsägare alltså inte rätt att få betalt ur den andra makens egendom, vare sig egendomen utgör giftorättsgods eller makens enskilda. Men då tittar vi här nu då. Det här är ju viktigt, va? För då tänker ni sig, ja, men hur kan man aldrig få pengar då från någon som lever ihop med någon som är skyldig en massa? Jo, om det blir utmätning för skulder hos en make som varaktigt bor tillsammans med den andra maken, utgår kronofogden från att all den lösa egendom som makarna gemensamt har tillgång till tillhör den skuldsatta maken. Så att mycket av egendomen då som de har tillsammans kan ändå användas för utmätning. Så det här är liksom lite motsägelsefullhet, va? Att man ansvarar själv för skulderna, men det gemensamma lösa egendomen kan kronofogden kräva in då om man är skyldig. Jag kan berätta att senast var ett rättsfall här nu som kommer att bli väldigt problematiskt, där två föräldrar är väldigt skuldsatta och kan inte bli vräkt från ett hus, för att barnkonventionen säger att barnet har rätt att bo kvar i huset, och det är en ganska dyr villa. Och det här är på högsta domstolsnivå. Det är ett uppmärksammat mål som var alldeles bara för några veckor sedan. Det här kommer att påverka oerhört kraftigt i framtiden möjligheten att vräka folk och driva in skulder. Man har något man kallar för beneficium i juridiken, alltså vad minimumnivå. Är du väldigt skuldsatt så får man ändå inte, de får inte ta din tv och soffa och soffbord och sådana saker. Du måste ha någon sorts grundnivå. Och tvn tillhör faktiskt i grundnivån att du har rätt till en tv. Och du har rätt till vissa kokkärl och sådana saker i din lägenhet då. Men i det här fallet så hade man även rätt i huset, för att barnen var tvungna att bo kvar i huset för att ha ett drägligt liv, som det sades. Men det kommer att påverka mycket juridik framöver där. Ja. Förhållanden under äktenskapet. Under äktenskap bestämmer vardera maken över sin egendom. Den ena maken har i princip inte någonting att säga till om vad gäller den andra makens tillgångar. Så det är viktigt. Men ändå delar man på det här. Till skydd för övriga familjemedlemmar gäller dock vissa begränsningar i en makens möjlighet att bestämma över sin egendom. Begränsningar innebär att vissa åtgärder inte får vidtas utan att den andra maken godkänner det. Och det är följande då.
En make får inte utan andra makes godkännande sälja, ge bort, pantsätta eller hyra ut makarnas gemensamma bostad eller bohag. Så jag får inte liksom säga, hej älskling, jag var på banken och belånade hela huset för jag såg ett jättebra köpläge i den här aktien. Så att nu har jag satsat alla aktier på ett nytt teknikbolag som håller på med en cancerframkallande medel. Så jag belånar hela huset för det. Hur känns det då? Nej, det går inte. Så att banken skulle säga nej då. Om man försöker att belåna sitt hus och sådana saker. Och det är ju för att man ska säkerställa att inte den ena parten ska kunna blåsa den andra i ett äktenskap då. Men alltså, även som jag sa förra gången, man är skyldig att berätta alla ekonomiska förehavanden man har för sin partner. Det är viktigt. Och det är oftast det gemensamma hemmet. Men det gäller också att säga att man får inte hålla på med hyresrätt hur som helst och hyra ut. Och säga så här, hej älskling, det var någon student som ville börja på att bo hos oss då för att jag hade ingenstans att ta vägen och dåligt min akkorderingsbidrag. Han eller hon ska betala lite senare för att ha fått ett extra jobb.